har tiden kommit för Svenska Aerogel Holding och då har vi utvecklingschef Pernilla Ståhle med oss på Zoom. Så jag säger välkommen till dig, Pernilla. Tack så jättemycket. Och varsågod väldigt och kör. Tack så jättemycket. Väldigt roligt att vara här. Ja, tänk er att vi har ett material som har så bra isolerande egenskaper mot värme och extrem kyla att man kan använda det i rymden. Det är ett material som är det lättaste fasta materialet som finns. Så det används i framtidens bilar och i flygplan. Dessutom så är det brandhämmande så vi kan använda det i våra hem och hus. Det är det här materialet som Svenska Aerogel har tagit fram och det heter Kvartren. Jag heter Pernilla Ståhle som sagt och jag arbetar på Svenska Aerogel sedan i början på året. Jag har jobbat 20 år inom R&D och produktutveckling inom stora svenska företag. Och det är just de här stora svenska företagen som jag ser fram emot att hjälpa nu med hjälp av Svenska Aerogels material Kvartren. Lite först om Svenska Aerogel som företag. Huvudkontoret ligger i Gävle och det är där också som vi har vår fina produktion och även ett stort laboratorium. Det grundades redan för lite över 20 år sedan och idag så har vi 16 anställda. Och jag har skrivit här att mångfald är viktigt och det är väldigt roligt att vi har nästan 50% anställda som är kvinnor. Och nästan 50% kommer från andra länder. Ja, produktionsstarten skedde ju 2019. Då hade vi en stor invigning av vår produktion här. Och idag så kan vi tillverka 225 ton per år. Vi har precis lanserat vårt affärssystem. Och vi kommer att ISO-certifiera oss mot 9001 senare i år. 2016 så börsintroducerades vi på Nasdaq First North. Och idag så kan jag med glädje säga att vi har över 8000 aktieägare. Ja, ikväll så tänkte jag berätta lite om Kvartren och vad det är som gör dess unika egenskaper. Också kommer ni att förstå hur vi tog den här fantastiska idén för 20 år sedan till att bli en produkt, till att kunna producera. Och idag så hjälper vi våra kunder att applicera den här produkten. Ni kommer också få kännedom eller få veta om hur vi kontaktar våra kunder och hur vi når våra kunder och vart marknaden finns. Ja, vad är då? Jag sa att jag tyckte det här var en väldigt modern produkt. Ja, egentligen så är det inte en modern produkt. Utan det är en gammal produkt. För den uppfanns redan för 100 år sedan. Av en man som heter Kiesler. Det var ett vad, sägs det. Hur man kan dra ut vatten från ett material. Och lämna hålen i materialet helt ointakt. Men det var ett väldigt dyrt sätt att tillverka aerogelen. Det krävdes väldigt hög energi, väldigt hög temperatur och högt tryck. Och materialen var väldigt dyra. Därför blev det en ganska begränsad marknad och små produktionsvolymer. Och man kallar den här för rymdmaterial ofta. För den ser ju lite spacig ut, den översta bilden. Men det var inte många industrier som hade råd med det här fina materialet. Med de här fantastiska egenskaperna. Men år 2000 då var det några forskare på KTH som kom på ett annat sätt att tillverka aerogelen. Som var betydligt enklare. Och det gjorde de med kisel och vatten
och energi. Men man erhöll precis samma egenskaper som det här rymdmaterialet. Och därmed så kunde man börja tillverka större volymer och erbjuda resten av marknaden det här materialet. Hur funkar det då? Våran kvartsen. Ja, vi använder ju kisel. Det finns flera material som man använder till aerogeler. Men vi använder kisel och det är den mest vanliga också. Kisel är ju ett av de vanligaste materialen i jordskorpan. Det här materialet, kvartsen, är extremt poröst. Det är ett material som består av 97% luft. Och hela materialet är fyllt med små, små porer i nanostorlek. Hålen är 1000 gånger mindre än ett hårstrå. Så ni kan tänka er att det är superlitet. Och det är den här nanoteknologin som gör att vi kan ta tillvara på de här fantastiska egenskaperna i kvartsen. Den har väldigt stor intern yta. Och det betyder att om vi lägger ihop alla porernas yta så blir det en ofantligt stor yta. Så om vi har 15 gram av kvartsen så motsvarar det hela Friends Arenas yta. Och det är den här som är hela hemligheten med kvartsen och varför det fungerar. Den interna stora ytan. Kisel är dessutom väldigt brandsäker. Det smälter vid 1600 grader. Och det gör också kvartsen till väldigt bra och brandsäkert. Det är väldigt flexibelt och vi har möjlighet att skräddarsy kvartsen till olika applikationer. Vi kan göra det hydrofobt, precis som den traditionella aerogelen. Men vi kan också göra den hydrofilt. Och hydrofobt betyder ju att den blir vattenavstötande. Det är som en oljig yta där vattendropparna rinner av. Hydrofilt kan vi också erbjuda våra kunder, vilket betyder vattenälskande. Så det bildar en vattenyta på ytan istället. Så vi har ganska stora konkurrensfördelar. Och vi konkurrerar inte bara med vanliga aerogeler. Vi konkurrerar även mot polymerer eller med polymerer eller glas. Vår produktion här på Svensk Aerogel har vi byggt i moduler, vilket är väldigt smart. För det betyder att om vi vill öka kapaciteten här i Gävle så har vi plats med det. Vi kan alltså fylla på med flera moduler här och nå en produktionsvolym på 1000 ton per år. Men vi kan också välja att placera ut våra moduler i världen där vi har väldigt tätt med kunder. Eller om vi har en kund som köper väldigt stora volymer kan vi också bygga en modul vägg i vägg med den kunden. Och på så sätt underlättas logistiken eller och transporterna blir väldigt små. Så det är enastående isoleringsegenskaper här som vi pratar om. Och jag kunde inte låta bli att ta med den här bilden för jag tycker den är fantastisk. Här ser vi effekten som sker inne i kvartsenpartiklarna. Det är Knudsen-effekt. På vänstersidan så har vi traditionell isolering där vi har elden eller värmen nerifrån. Och man kan se då att de här partiklarna, syrepartiklarna, fördelar värmen över hela materialet. Medan på höger sida så ser vi vår kvartsen med en massa små porer. Där syrepartiklarna faktiskt fastnar i porerna och dunsar mot väggarna. Och där kan vi också se att inte mycket värme förs genom väggarna upp till andra sidan. Så hela nyckeln sitter i porerna. –2021, det är alltså nu. Då är vi proffs på kundernas applikationer. Länge så var ju Svensk Aerogel ett forskningsbolag. Där man testade alla möjliga
applikationer eller, och det var oändliga forskningsprojekt. Det fanns, man kunde göra väldigt mycket, upptäckte man. Därefter så började man utveckla materialet. Och man utvecklade också produktionen, produktionsmöjligheten. Man finansierade ofta projekt externt ifrån. Därefter så kom kommersialiseringen 2016 när vi blev börsnoterade. Prover skickades till marknaden. Massor med kunder har provat kvartsen från den här tiden. Och vi fick feedback och optimerade våra material efter det. Nu är vi inne i industrialiseringen. Och det handlar alltså om 2019 när vi byggde upp vår produktion. Så vi byggde upp produktion före vi egentligen kunde leverera stora mängder till kunder. Och nu jobbar vi väldigt, väldigt effektivt och R&D är nu experter på våra kunders applikationer. Vi bygger upp kunskapen för vi vet vad vårt material kan göra och vi vet, kunderna vet vad deras material kan göra. Men i samarbetsprojekt så kommer vi alltså kunna optimera bägge materialen tillsammans. Så det viktigaste för oss det är partnerskap och tätt samarbete med våra kunder. För då kan vi också få att 1+1 faktiskt blir 3. Vad vill kunden ha hjälp med? Ja, de vill ha hjälp att skydda mot rök och brand. Och då menar jag att vi kan sänka mängden rökutveckling. Och vi kan också förlänga tiden till att branden faktiskt tar fart. Vi kan skydda arbetare genom att göra deras processrör säkra att ta i. Vi kan isolera mot värme och kyla som jag pratat om förut. Kontrollerad urlakning. Där menar jag egentligen en sorts doping av de här porernas väggar. Vi kan alltså tillsätta aktiva substanser här som sakta i ett kontrollerat sätt lakas ut ur materialet i kontakt med vatten till exempel. Eller tvärtom så har vi aktiva substanser här som kan dra till sig farliga partiklar så att det skapas ett visst sorts filter. Vi har också sett förbättrad tryckteknik som en fantastisk möjlighet på marknaden. Och det är främst tryckteknik på kartong. Där har vi tittat på digital tryckteknik för framtiden. Sen har jag skrivit minskad vikt också, för det är ju det som är primärt för alla egentligen, att det ska bli lättare att transportera. Vi sparar både energi och det blir mer effektivt. Och minska transporter förstås av produkter. Användningsområden. Jag tog upp ett antal användningsområden. För man kan göra vad som helst med kvartsen. Man träffar väldigt många människor som har väldigt mycket idéer. Men vi var tvungna att fokusera. Så vi valde ut 4 segment. Och det var transportindustrin. Till exempel bilen. Där vi har isolerat mot värme och kyla, men även mot ljud. Vi valde ut processindustrin. Heta rör för säkerhet, spara utrymme. Och vi valde ut byggnadsindustrin. Till exempel då cool roof som vi har uppe i hörnet. Det är alltså en ytbeläggning för tak, platta tak i varma länder som reflekterar solens strålar. Och som isolerar mot värmen i huset som skapar ett bättre klimat. Längst ner i hörnet så har vi en man med is direkt på sig. Det är alltså, vi lägger material i textil som skyddar mot extrem kyla. Och sen har vi kartongerna då för förbättrat tryck. Och hur når vi våra kunder? Ja, vi har en intern säljkår på Svenska Rejäl. Och vi har också ett stort antal distributörer som är vårt stora globala nätverk.
Distributörerna blir ju vår förlängda arm till marknaden över hela världen. Och vi får också tillgång till deras nätverk och deras experter och deras labb. Så där når vi väldigt långt. Men jag ska inte glömma bort våra samarbetspartners och som vi har dagligen och som vi prioriterar väldigt högt. Det är de här nära samarbetena som vi faktiskt utvecklar. Både vår egen produkt och tillsammans med kunderna. Ja, för att summera då. Kvartén bygger på nanoteknologi med extremt hög porositet och stor inre yta. Och det är för att boosta andras eller förbättra andras produkter, kundernas produkter som vi tillsätter kvartén. Vi har gått från en fantastisk idé till att vara ett forskningsbolag väldigt länge till att utveckla kvartén. Och nu fokuserar vi på våra kunders applikationer. Laganda och partnerskap och distributörernas samarbete. Det är det som gör att vi når våra kunder. Med det så skulle jag vilja tacka för mig och lämna över. Jag ser inte någon klocka här. Ja, men tack så hemskt mycket för det, Pernilla Ståhle. En applåd. Ja, och om du skulle ge oss ditt paraplyseende från din position, hur skulle du beskriva läget för svenska Aerogel? Jag skulle beskriva läget som att vi senaste året har satsat väldigt mycket på att nå våra kunder. Vi har kunderna främst i alla lägen. Och det är en stor transformation, har jag förstått, att gå från forskningsbolag till att bli mer en industri. Så jag skulle säga, just nu så står vi i största startläge att sätta våran kvartén i kundernas applikationer och lära oss kundernas applikationer. Mm. Och varför vill du stå här och prata inför investerare just idag? Ja, det är ju jättespännande att äntligen få träffa alla investerare. Jag tror att det här är ett väldigt intressant produkt, just för att vi har hållbarhet på agendan. Och jag vill ju naturligtvis prata och tala om hur den här produkten fungerar så att fler kan investera i vårt fina företag. Och varför är det fiffigt för dem att gå in i er alldeles just nu? Därför jag tror att det är en stor förändring på gång. Det är en stor trend på marknaden. Det är många företag som funderar på hur man ska ställa om till ett mer hållbart samhälle. Så den trenden tror jag att vi står på en stor våg och bara glider med. Och vad är det för någon slags effekt ni kan ha? Du pratar mycket om hållbarhet. Okej, vad är ert bidrag till den här omställningen som världen så väl behöver? Vi kan göra kundernas produkter mer effektiva. Vi kan boosta deras egenskaper som de redan har. Vi kan göra dem mer effektiva och mer hållbara också. Och mer effektiva, vad är det man sparar? Det är mycket energi förstås när man isolerar. Isolering är ju den primära egenskapen som vi har mest kundapplikationer om. Och hur stor skillnad kan ni göra då? Hur viktigt kan ert bidrag bli? Det är ganska svårt att svara på. Vi har ju väldigt bra koll på vår egen produkt och hur den fungerar. När vi får kundernas produkter och applikationer så vet vi inte alltid vad de innehåller. Så det är väldigt stor skillnad mellan projekt och projekt. En formulering kan vi ha väldigt stor påverkan på och en annan lite mindre. Mm. Och så vill jag släppa in de som sitter här i rummet. Är det någon av er som har en fråga till Pernilla ut efter det hon har pratat om?
Inte direkt sådär. Jag funderar också på, jag läste här om att i juli fick ni en order på ett ton kvartsen från en färg- och ytskiktstillverkare i Europa. Hur betydelsefull är den storleken av order för er? Den är har väldigt stor betydelse. Det är många små kunder och det är några få större kunder som vi arbetar väldigt tätt med. Men som alla de här, när man utvecklar produkter så kan det ta väldigt lång tid. Så alla våra projekt är i olika stadier. Så att vi börjar få in ordrar är väldigt betydelsefullt. Mm. Och är det ungefär den här storleken av ordrar vi ser runt omkring er just nu, eller? Ja, det kan jag inte riktigt svara på. Jag tror att jag får lämna det till våra aktieanalytiker och spåna om framtiden. Kan ni säga någonting om hur det ser ut i orderboken just nu? Ja, den är full. Men jag kan inte säga någonting mer om orderboken. Mm, den är full, ja, men det låter ju som ett positivt utgångsläge. Mm. Men om man tänker så här då, jag menar, du har ju berättat om era möjligheter med det här fantastiska materialet. Men var ligger riskerna hos er? Det måste man ju tänka in om man är en potentiell investerare. Var är era stora risker när vi går framåt? Jag tror att risken är att det tar lång tid. För det är utvecklingsprojekt vi talar om. Vi brukar prata om att vi har olika stadier. Vi tar en första kontakt med kund, eller vi får en förfrågan från en kund. Kunden produktutvecklar. Vi arbetar tillsammans med kunden och optimerar kvartsen plus kundens produkt. Sen är det uppskalning hos kunden, en pilotproduktion och sen en testproduktion. Så det är ganska lång tid. Och jag tror att det kanske är det som är risken, att det tar för lång tid med vissa kunder. Och vad kan ni göra för att minska den risken? Vi ska välja rätt projekt. Vi är ju inte många. Vi är 16 stycken, så det är extremt viktigt att vi väljer och prioriterar mellan de projekten som vi tror är lyckosamma. Och då måste man komma in med tålamod som investerare. Men vad är det som är worth waiting for, om man säger? Vad gör risken värd att ta? Det är en fantastisk produkt. Det är en modern produkt och det finns alla möjligheter i framtiden. De här fyra segmenten som vi har just nu, det är bara vår första tekniska plattform. Samtidigt så håller vi på att bygga nästa tekniska plattform för i framtiden, där andra idéer finns. Så jag tror att det finns väldigt många spännande möjligheter med vårt material. Det finns ju i världen många spännande möjligheter, men det finns också i världen en pandemi som påverkar väldigt många företag. Hur ser det ut för er? Hur pandemipåverkade är ni? Vi har haft flera projekt som har bromsats, som har satts på hold. Vi har haft problem med transporter i vissa fall. Men i de flesta fall har vi på R&D i alla fall fortsatt med våra projekt tillsammans med kunder. Men de har dragit ut lite på tiden i vissa fall. Och vad ser du om vi tittar framåt här nu då? Nu hoppas ju många att det ska rulla igång här i höst. Men kommer det fortsätta de här besvären? Det tror jag inte. Vi har sett tendenser på att det har öppnat upp. Men man vet ju aldrig. Det kan ju alltid, det beror ju på vad som händer med pandemin då, om det blir bakslag. Men vi hoppas att den går framåt och öppnas upp helt. Och nu ska ni sträcka ut till kunder och satsa på och bli synligare och nå fler. Hur har ni det med kassan? Hur räcker den till i det här läget? Ja, den räcker till ett tag till. En bit in på nästa år i alla fall. Mm. Är det någon här i publiken som har kommit fram med någon fråga så långt? Vi har en fråga och jag repeterar den innan Pernilla får svara. Just det, vi pratar om råvarutillgången här. Hur är det med kisel? Okej, det är ett vanligt ämne, men är det liksom väl tillgängligt för er? Kan ni få tag i det ni behöver? Ja, det skulle jag säga. Vi har inget, det är ett helt vanlig råvara som vi köper och det finns väldigt många leverantörer till den. Så jag skulle säga att
det är inga problem. Och det är inte så där att priset går upp och ner och det är ett problem och strategispel hela tiden? Inte vad jag vet i alla fall med kisel. Det är ingenting som jag har hört hittills i alla fall att vi har haft problem att få leveranser. Nej, det i så fall kan det vara leveransproblem på grund av pandemin. Men jag har inte hört något sånt i alla fall. Just det. Någon mer fråga i rummet? Nej. Ja, en fråga till. Hur står det till med konkurrensen kanske frågan är? Finns det några liknande företag? Ja, vi har konkurrens, det har vi. Vi har de vanliga traditionella aerogelarna fortfarande. Så det finns en ganska stor mängd med traditionella aerogeler. Men jag skulle också vilja lyfta att vi konkurrerar inte bara mot aerogeler utan även mot plast. Det finns mikroplastmaterial och det finns även glasmaterial som vi konkurrerar väldigt väl mot. Just det, så ni har flera spår. Sen kommer en klassisk investerarfråga. Har ni en prognos för när ni går med vinst? Nej, jag har ingen sån prognos utan den får jag faktiskt lämna till aktieanalytikerna. Och det kommer en färsk rapport nu i veckan. Spännande. Men jag vill ändå kasta ut en visionär fråga här som tittar lite framåt. Var står ni om 5 år om du får bestämma, Pernilla? Om 5 år så tror jag att vi har nått väldigt långt. Vi har nått till nästa tekniska plattform. För det är den horisonten vi har ungefär. Vi har den existerande plattformen har utvecklats väl. Men vi har också kommit till nästa tekniska plattform med. Och då pratar jag om produkten eftersom det är produkten som jag håller väldigt kär. Så har vi kommit till att vi kan skräddarsy våra produkter väldigt mycket mer mot vad kunderna faktiskt efterfrågar. Okej, men då säger vi tack så hemskt mycket till dig Pernilla Ståhle, utvecklingschef på Svenska Aerogel för att du var med oss. Tack så mycket för att jag fick komma. Jag hoppas du hör applåden du får.